Tack så mycket. Hejsan och välkomna till dagens symposium som vi på Allpsykiatri har. Och idag så ska vi ha en verksamhetsuppdatering för Allpsykiatri, men också en vetenskaplig uppdatering kring området på Alzheimer. Och sedan kommer vi titta på en av våra huvudplattformar, Neurostorm. Och våra talare idag har vi äran att ha Bengt Winblad på plats, en av Sveriges främsta experter inom Alzheimersområdet. Sedan har vi Pontus Forsell, vår Discovery-chef inom Allpsykiatri Pharma. Och sedan har vi Johan Sandin som är vår chef för Chief Scientific Officer. Och sen har ni mig, mitt namn är Martin Jonsson och jag är CEO för Allpsykiatri Pharma. Och jag skulle vilja nu lämna över till Bengt som ska presentera Alzheimersområdet. Tack för den introduktionen. Jag är alltså Bengt Winblad och jag är professor i geriatrik, åldrandets sjukdomar vid Karolinska institutet. Eller kan säga en emeritus professor. Jag ska tala om Alzheimers sjukdom, eller jag ska tala om kognitiva sjukdomar. Alltså sjukdomar som påverkar vårt intellekt. Och den allra vanligaste demenssjukdomen, det är då Alzheimers sjukdom. Först har jag en bild här på utvecklingen över tid. Vi ser att, hur gör man med den här? Peka. Om vi tittar här på bilden så ser vi att vi idag har ungefär 50 miljoner dementa i världen. Den siffran ökar upp till 2050 då vi kommer att ha tre gånger så många, nästan 130 miljoner drygt. Kostnaden är då enorm. Vi ser att redan idag är vi uppe i en triljon, alltså 1 000 miljoner dollar i vård och omsorgskostnader för den dementa populationen, och det kommer att dubblas fram till 2030. Vi ser ett nytt fall av demens var tredje sekund ute i världen. Och tittar vi längst ner här till höger så ser vi förekomsten i världen. Alltså de flesta dementa finns i där det är tätbefolkade områden i Kina och Indien. Men vi ser att även i Europa och i Amerika har vi ett stort antal, drygt 10 miljoner. Om vi vänder tillbaka till Sverige så kan vi se att vi har ungefär 150 000 dementa i Sverige. Det här är ju en sjukdomsgrupp som kostar samhället stora pengar. Det kostar mer än vad cancer och hjärt-kärlsjukdomar kostar sammantaget. Och vi beräknar att kostnaden är cirka 60 miljarder årligen i kostnader. Och det är då framförallt ute i kommunerna som stora kostnader ligger. Det är mer en lång vårdtid med sjukhemsvård i slutet. Huvuddelen av de dementa har Alzheimers sjukdom. Det finns andra demenstillstånd, frontallobsdemens, vaskulär demens. Man kan bli dement i samband med Parkinsons sjukdom. Man kan bli dement av att boxas eller dricka alkohol, spela amerikansk fotboll och liknande. Så att vi har många olika undergrupper i det här demensgruppen, kan vi säga. Dessutom har vi ett förstadium som vi kallar för en mild glömska eller en mild cognitive impairment. Den gruppen är ungefär lika stor, så att många av dem blir dementa om vi följer dem i förloppet. Sjukdomen beskrevs av Alois Alzheimer. Han rapporterade ett enda fall 1906, och på det föredraget så fick han inga frågor. Hade man då vetat att det här skulle bli den mest kända sjukdomen med ett familjenamn, alltså Alzheimer, så är det klart att det hade väckt mycket mer intresse. Men idag är fokus ändå stort i och med att det är ett stort samhällsproblem, kan vi säga. På den här bilden ser vi att den atrofiska hjärnan med de vida fårorna och smala gyri, som vi säger, barken är alltså förtunnad. Och man ser en viktnedgång, alltså i snitt så tappar man kanske 100-150 gram i vikt
av hjärnan som brukar väga 13, 14, 1500 gram. Här är en bild som visar lite vad Alzheimer beskrev ursprungligen i sin fallbeskrivning. Han följde den här patienten över tid, gjorde snitt på hjärnan och färgade med en silverfärgning kan vi säga. Och där såg han då de här amyloida placken som är utbredda, och centralt i dem så utgörs de av amyloid beta-peptiden. Och han såg också inne i nervcellerna inlagringar som man kallar för neurofibrillära nystan. Och de här inlagringarna gör ju att transporten av signalsubstanserna ner till nervensluten, synapserna, är försvårad. Tittar man då på orsaken så ser vi att vi har både genetiska faktorer och miljöfaktorer som orsak till Alzheimers sjukdom. Och det är en ganska liten grupp, kanske 1% eller ändå mindre av alla, som har mutationer som med 100% säkerhet leder fram till sjukdomen. Vi kan ha kromosomförändringar i kromosom 21 eller 1 eller 2. Och då har vi en familjär Alzheimers sjukdom med tidig debut, och vi har de här familjerna ganska väl kartlagda i Sverige. De allra flesta, kanske 99%, ändå är sporadiska fall. Men även här kan vi ha genetiska riskfaktorer. Vi kan också ha miljöfaktorer som bidrar till sjukdomen. Övervikt, diabetes, prediabetes, högt blodtryck, högt kolesterol och liknande. Symptomen kort, det är ju de kognitiva, de intellektuella svårigheterna som är huvudproblemet, och bland dem så är det minnesproblemen. Det episodiska minnet, närminnet, som är oftast det första signalen att den här individen har en sjukdom. Därefter följer mer utbredd skada på hela hjärnbarken. Och vi får då problem med språket, vi får problem med dagliga aktiviteter, ADL, alltså att klara vårt hushåll, köpa mat, komponera en måltid och så vidare. Och ju mer sjukdomen avancerar så blir ju naturligtvis funktionerna allt mer nedsatta. Tidigt kan vi se hos vissa som debutsymptom egentligen problem att hitta i omgivningen. Taxichauffören som inte hittar adressen tidigare hittat till ett sådant exempel. Jag tycker att det är väl värt att alla med tecken på ett sviktande hjärnfunktion ska utredas. Och det är ju något som vi har. Har vi ett tecken på sviktande hjärta eller en sviktande njurfunktion så gör vi ganska extensiva utredningar. Och vi börjar bli bättre kan jag säga på att utreda en sviktande hjärnfunktion. Och det här är ju en klinisk undersökning där vi till exempel på Huddinge har ett team av bedömare. Läkaren gör den neurologiska bedömningen, tar en sjukhistoria. Men sen har vi neuropsykologer att göra kognitiva testen, logopeder, funktionstesten, arbetsterapeuter, sjukgymnaster och sjuksköterskor i teamet. Och idag har vi hjälp av mycket av blodanalyser, alltså neurokemiska analyser. Vi gör det både i blod, men vi gör också det på cerebrospinalvätska eller ryggvätskan, det som omger ryggmärgen. Vi gör ett stick i ryggen, tar ut det och kan se en bild, kemisk bild, som då speglar funktionen i hjärnan. Vi har också sett en snabb utveckling inom hjärnavbildande metoder, alltså magnetkamera, positronkamera kan vi ha väldigt specifika förändringar som färgar in amyloiden i hjärnan eller inflammationen i hjärnan till exempel. Vi gör också EEG och en genetisk bedömning, och sen efter att alla resultat samlas in så görs en sammanfattande diagnostisk rund med den här gruppen som är då kring patienten. Och man kan då informera om en diagnos och man kan eventuellt sätta in en behandling. Jag nämnde ordet biomarkörer. Mycket av utvecklingen har skett här. Sverige är duktiga i det här området både på att titta i cerebrospinalvätskan, alltså ryggvätskan, och i blod.
men även i på hjärnavbildande metoder, framförallt med positronkameran. När jag kom till Stockholm 87 så var det i stort sett att sätta en demensdiagnos. Det kom in ganska sent. Idag har vi förskjutit diagnosen allt tidigare. Vi kan idag diskutera det här med milda glömskan, mild cognitive impairment, MCI, tidiga och sena faser. Vi kan idag, även innan man har symptom hos patienten, bara med hjälp av biomarkörerna sätta en diagnos om att de har en trolig Alzheimer-utveckling på gång. Och vi ser då, när vi tittar på de här biomarkörerna, så är det både röntgenmetoder, alltså positronkamerametoder, volymsbestämningar, ryggvätska och naturligtvis den kliniska bedömningen. Och vi ser här att väldigt tidigt så har vi en stegring till exempel av beta, en förändring av beta 42 i ryggvätskan. Det är så att vi, när det aggregeras mer i hjärnan i de här klumparna, senila placken, så får vi en lägre koncentration ner i ryggvätskan. Den kliniska bilden, den kommer in ganska sent, alltså att vi ser de här intellektuella avtrubbningen och vi ser ADL-handikappet. Men sammanvägt så idag så kan vi förskjuta diagnostiken allt mer till vänster på den här bilden, kanske tidigare och tidigare. Vad är det då som är viktigt med att sätta en sån här tidig diagnos? Vi kan säga att det är viktigt både för patienten, det är viktigt för anhöriga och det är viktigt för oss i samhället. För patienten är det ju, och anhöriga, så är det framför allt att det blir en förklaring till varför de har ändrat sitt beteende, varför de drar sig tillbaka, varför de tycks ha vissa minnesproblem. Och det är ju en viktig bit, tycker ofta både patienter och anhöriga, att få en förklaring och en tidig diagnos. Så kan man ju vända på det och säga att varför ska vi ha en allt tidigare diagnos när vi inte har någon behandling som är riktigt effektiv ännu? Och den frågan är väl en viktig etisk fråga egentligen. Det är också en risk med en allt tidigare diagnos att vi sätter en falsk positiv diagnos, vilket är ett annat problem. För oss i samhället så är det viktigt att patienten kommer in i systemet, den blir känd av sin husläkare, vi kanske har en demenssköterska ute i distriktsvården och vi kan då ge råd, vi kan ge stöd till familjen, vi kan ta in patienterna i systemet så att säga och planera framtiden. Vi har ju även individer som är yngre än 65 år som jobbar fortfarande och då är det viktigt att ha en samverkan med arbetsgivaren. Vad har vi för mediciner idag? Jo, idag har vi de preparat som egentligen godkändes. Det senast godkända är egentligen memantin som kom 2002, alltså snart 20 år sedan. Och de här har en vi kallar dem en symptomlindrande effekt, en ganska övergående effekt. De verkar kanske ett år. Vi ser att förloppet, den nedgången planar av. Och efteråt kanske vi behöver höja dosen eller vi kanske behöver ge en kombination av ett av de här tre cholinerga läkemedlen och blanda det med memantin. Man gör en kombinationsbehandling, då kan man ha en effekt kanske ytterligare något år på symptomen. Sammantaget så kan vi säga att det är ett väldigt stort medicinskt behov av nyutveckling av läkemedel. Både av sådana som lindrar symptomen men också som går på den underliggande patologin av sjukdomen, har en sjukdomsmodifierande effekt. Det som är närmast, kan man säga, ett godkännande idag, det är det vi kallar för immunterapibehandlingar. Vi har en aktiv och en passiv immunterapibehandling på sjukdomen och den är oftast, kan man säga, riktad mot de här patologiska förändringarna som man beskrev, amyloid beta, peptiden eller tau-förändringen. Aktiv vaccinering, det är ju då att man låter patienten själv utveckla antikroppar. Man skickar in en bit av antigenet i blodet och patienten utvecklar då ett antikroppssvar. Det går upp i hjärnan, de här antikropparna, och rensar ut de patologiska förändringarna. Nackdelen med det är att vi kanske, om vi får biverkningar, så kan vi inte stoppa processen.
Och det såg vi med de första medicinerna som utvecklades. Istället så kan vi säga att de flesta använder sig av en passiv immunoterapi med amyloid beta antikroppar, immuniserar de här på antingen på mus eller på kanin. De utvecklar då antikroppar som man sen måste humanisera, och sen kan vi injicera dem på våra patienter. Och ofta har de en halveringstid som gör att vi behöver göra en ny injektion varje månad för att hålla upp en tillräcklig koncentration av antikropparna. Idag talas det mest om de här aducanumab och BAN2401. Aducanumab var ju ute i fas 3-studier. Den ena var väl något positiv, den andra var negativ. Men när man förde samman den högsta dosen här så fick man ändå ett positivt svar. Man tog bort mycket av amyloiden i hjärnan och man tyckte man minskade nedgången av de kognitiva förmågorna, intellektuella förmågorna. BAN2401 är ju en svensk produkt. Det är Lasse Landfelt som har utvecklat det här och sen bildat BioArctic. Där är man ute i en fas 3-studie. En fas 3-studie som kanske kommer att ta 3, 4, 5 år till innan vi har den klar. Och är den då positiv så kan man tänka sig att det kan bli ett godkännande av det på indikationen. Att mild Alzheimer eller MCI-stadiet. Ett viktigt målorgan eller target för det här, det är behandling av den synaptiska degenerationen, nervensluten. Vi har ju 10 000 nervenslut på varje nervcell, alltså vi har många utskott. Och vi har 100 miljarder nervceller, så 10 000 har varje nervcell. Vi kan tänka hur många sådana här synapser vi har i hjärnan. Och här ser vi att här lagras det in de här kärnkraftverken, kan vi säga, mitokondrierna. Många försök går nu på att stabilisera mitokondrierna, öka ATP-produktionen, energiproduktionen. Andra går ut på att få de här att stabilisera sig, växa till. Och här, den inriktningen är väl lite av vad AlzeCure gör med sina mer neurotrofa läkemedel som är under utveckling. Så jag kommer höra mera om då. Och de påverkar då till exempel nervtillväxtfaktor och brain-derived nerve growth factor. Stärker synaps- eller nervensluten. Om jag sammanfattar det här så har vi alltså nått väldigt långt kliniskt de sista 15-20 åren. Vi har, genom att utveckla de här biomarkörerna, så kan vi bättre definiera subgrupper av sjukdomen som är mer homogena rent biokemiskt. Det gör att vi i de kliniska prövningarna kan bättre rikta våra molekyler mot en säkrare och mer homogen grupp. Det är det första viktiga, kan jag säga, framsteget. Det andra är ju att vi ska veta varför nervcellerna dör i förtid. Och redan Alzheimer beskrev ju den här amyloid beta-peptiden, han beskrev tau. Vi har idag närmande mot neuroprotektion, att bevara nervcellerna. Och där är ju då den molekyl vi kommer att höra om en sån molekyl. En annan approach är att påverka inflammation, kolesterol, men också ändra livsstilsfaktorer. Alltså att ta bort de här riskfaktorerna som jag nämnde, diabetes, hypertoni, inflammation och så vidare. Så jag ser det viktiga här, det är väl att fortsätta naturligtvis gruppera patienterna, att karaktärisera individerna på ett bra sätt in i kliniska prövningar, vilken metod vi ska välja. Det finns alltså ett axplock här uppe. Men jag tror det är väldigt viktigt att vi ger stöd för mera av basal forskning för att förstå de här underliggande mekanismerna. Många av de kliniska prövningarna har inte riktigt haft det rätta målorganet, kan jag säga. Och många har också jobbat på kanske för dåligt karaktäriserade patientgrupper. Så om jag sammanfattar det hela så
viljan är att vi försöker minska alltså gapet emellan den basala grundforskningen och kliniken. En sån tanke är ju att AlzeCure som så att säga ligger mellan basal forskning och klinik, samverkar med båda. Alltså det gör att en läkemedelsutveckling går mycket snabbare. Förut hade vi enstaka läkemedelsföretag som var skilda från klinikerna. Nu har vi försökt tillskapa ett närmande mellan de här två. Jag har nämnt att vi behöver på individnivå bättre karaktärisera patienterna innan vi tar in dem i kliniska prövningar. Och här har vi en stor hjälp av då våra biomarkörer, både i ryggvätskan och med hjärnavbildande metoder. Och den basala forskningen kommer att behöva ge oss mera kunskap, kan vi säga, i rörande mekanismerna, varför nervcellstöden sker i en ökad utsträckning. Och behovet är enormt. Det här kommer, den här kostnadsökningen att fortgå, så kommer vårt hälso- och sjukvårdssystem kommer att kollapsa om vi ser 3 gånger så många om 30-40 år som vi ser idag. Och kostnaden, som jag säger, ligger mest ute på kommunen som redan idag är hårt ansträngd. Vi ser vid andra sjukdomar som cancer eller hjärtsvikt till exempel att vi ser en kombination av olika läkemedel, strålning, kirurgi, olika läkemedel. Här har vi en kombination, ska jag vilja säga, mer av preventiva åtgärder, läkemedelsbehandling kan vi kombinera preparat och naturligtvis en bra vård betyder oerhört mycket i det här fallet. Och det här är en liten enkel beskrivning av tanken av att en behandling som kombinerar riskfaktorer och intervention men också med lite olika läkemedel med olika verkningsmekanismer. Och om jag får säga då så tycker jag ändå att det har, jag kan tänka mig Alois Alzheimer när han beskrev det här fallet så tänkte jag väl att jag har ett läkemedel inom 20 år eller 10 år. Det har gått 100 år sedan 1906, 120 år snart. Men det är egentligen under de sista 20 åren som de stora framstegen har skett. Vi förstår bättre underliggande grundorsaker och det, vi kan så rikta våra molekyler på ett bättre sätt. Men jag tror ändå att det är viktigt att säga att för allt för det här så behövs det mera forskning och samhället borde satsa mer på den sjukdom som, eller sjukdomsgrupp som ändå kostar samhället allra mest. Tack. Stort tack Bengt. Fantastisk föreläsning. Då ska vi se. Då är det tid för en verksamhetsuppdatering från AlzeCure Pharma. Och det ska jag göra, Martin Jönsson, CEO för AlzeCure. Och efter det så ska Pontus, vår Head of Discovery and Research, berätta om AlzeCures historik och hur vi har tagit fram NeuroRestore. Och sedan så kommer Johan, vår Chief Scientific Officer, att berätta om vårt mest långtgående projekt inom NeuroRestore för kognitiv dysfunktion och Alzheimer och prata om våra utvecklingsplaner för det projektet. När det gäller AlzeCure Pharma så är AlzeCure Pharma ett företag som grundades 2016. Och detta utifrån en stiftelse som grundades 2012. Mycket med hjälp av Bengt och Alzheimerfonden. Och vi är vi tacksamma för det stödet. Och teamet bakom AlzeCure är ett väldigt erfaren team. Grundarna var på AstraZeneca under mycket lång tid och jobbade med CNS-forskning, neurodegenerativa sjukdomar och smärta. Och det är ju det som vi bygger vår verksamhet på. Och företaget grundades ju då utav Johan Sandin, Pontus Forsell, Magnus Haldin, Gunnar Nordvall och Johan Lundqvist. Och vi finns ju här i Stockholm. Vi finns ute i Huddinge på Karolinska institutet och där finns vi för att vara nära sjukvården. Och våra fokusområden är som sagt var Alzheimers sjukdom och smärta. Därför det är där vi har vår huvudkompetens. Den forskning som vi bedriver,
den bedriver vi utifrån tre olika plattformar som vi har tagit fram. Dels är det NeuroRestore som är first in class symptomatisk behandling utav kognitiv dysfunktion, minnesstörningar. Sedan har vi ju Allstatin som vi ska prata lite om lite senare, som är för att motverka att man utvecklar Alzheimer överhuvudtaget. Sedan har vi vår tredje plattform som heter Painless, och Painless är för våra smärtprojekt. Och vi, alltså K-Pharma, vi finns ju då listade på Nasdaq First North Premier Growth Market sedan 2018. Och vi har en marknadsvärdering runt 400 miljoner svenska kronor. Och vi har en kassa på över 150 miljoner kronor som vi använder för att bedriva vår forskning. Vår affärsmodell är att vi är ett forsknings- och utvecklingsbolag. Och vi forskar och utvecklar våra projekt fram till tidig klinisk fas. Och här söker vi då partnerskap med andra läkemedelsföretag eller att utlicensiera våra projekt. Och utifrån detta så ska vi då få inkomst utifrån upfront payments, milestone payments utifrån vad vi uppnår. Och sedan även att vi får royalties på kommersialiserade produkter. Vi har en pipeline av små molekylprojekt. Och vi har 7 projekt som vi driver. Och de är ju då inordnade utifrån de tre plattformarna som jag nämnde. NeuroRestore, Allstatin och Painless. Och då inom NeuroRestore som är för symptomatisk behandling utav kognitiva störningar, så har vi ju då ett projekt ACD-856 som vi ska koncentrera mycket på idag, som då fokuseras på Alzheimers sjukdom, men där vi också ser möjlighet inom sömnstörningar, inom traumatic brain injury och även Parkinsons sjukdom. Sedan som sagt så driver vi då också Allstatin för att motverka att man utvecklar Alzheimers. Och sedan har vi då 2 projekt inom Painless-plattformen. Och inom Painless-plattformen som ni ser då har vi ju ett projekt som är i klinisk fas. Som har varit i klinisk fas som vi nu ska ta vidare till en ny studie nu här senare i höst. Och detta är en studie, ett projekt som är fullfinansierad. Och det gäller också det projektet som vi driver uppe på med NeuroRestore 856. Nästa studie som vi har, som vi har målsättning att starta i slutet av året, är också då fullt finansierad. Men vårt primära område, vi såg den här busy sliden med vår pipeline. Vårt primära fokusområde är ju som sagt var Alzheimers sjukdom. Och som Bengt berättade här i föregående presentation så finns det ett så enormt stort behov inom detta område. Och när det gäller Alzheimer så är det ju en enorm kostnad för samhället som faktiskt för Alzheimer som uppgår till mer än kostnaden för både onkologi och kardiovaskulära sjukdomar tillsammans. Och denna kostnaden förväntas att tredubblas under de kommande 30 åren. Och det är ju på grund av vår åldrande befolkning, att folk lever längre och därför att fler utvecklar Alzheimer. Och utifrån det så drabbas mer människor både av att de utvecklar sjukdomen, men också att de i deras omgivning anhöriga som då utvecklar Alzheimer. När man talar om Alzheimer så kan man se Alzheimer i 2 olika faser. Man kan tala om presymptomatisk Alzheimer och symptomatisk Alzheimer. Och detta är ju som sagt en sjukdom som är direkt dödlig. Inom presymptomatisk Alzheimer så är det den fasen där sjukdomen byggs upp. Och det är en fas som pågår under drygt 10-20 år. Där det bildas amyloida fragment och plack som skadar hjärnan. Och när det gäller att motverka Alzheimer så finns det idag som sagt inga tillgängliga produkter. Och sedan finns det ju också symptomatisk Alzheimer. Symptomatisk Alzheimer är ju Alzheimer där man har symptom.
Och det är då i form av försämrat minne, försämrad kognition, demens. Och inom detta området så finns där idag ett visst antal produkter, men som Bengt talar om så fungerar de kanske under en kortare tid, och flera av de här preparaten har ingen bra effekt och ofta också sidoeffekter som kan vara allvarliga. Så inom båda dessa områden så finns det ett jättestort medicinskt behov. Och hur angriper vi då detta inom Alsocure? Jo, det gör vi genom två plattformar. Dels har vi en så kallad disease modifying plattform, Alstatin, som är en småmolekyl, något som man ska ta oralt, som fokuserar på att motverka bildningen av plack. Och sedan har vi ju då NeuroRestore som är för symptomatisk behandling, för att behandla symptomen som man utvecklar. Och även detta är då en oral behandling som för att förbättra hjärnans funktion. Och det ska vi prata mer om där lite senare. Vår tredje plattform är ju då Painless. Och de smärtprojekten som vi har, det är ju då Trakanam som vi jobbar på. Och det är då för att behandla osteoartrit och andra svåra smärttillstånd. Och osteoartrit är ju mer än 300 miljoner människor som lider just av osteoartrit. En hel del av de här får ju opioider, narkotikaklassade, beroendeframkallande läkemedel, som det finns ett stort behov av bättre alternativ. Och sedan vårt andra projekt, ACD440, som är mot neuropatisk smärta, ett område där det finns över 25 miljoner patienter, bara 50% av de här patienterna upplever inte att de får en adekvat smärtlindring. Så även här finns det ett jättestort behov. Och om vi tittar på våra huvudmålsättningar för 2020 så har de ju varit som följer. Det har ju varit att initiera en klinisk studie på NeuroRestore mot symptomatisk behandling av Alzheimer på ACD 856. Och det inledde vi i början på året, och sedan så avslutar vi faktiskt denna studien nu här under Q2. Och då uppnådde vi i samband med detta vårt andra målsättning, att vi fick fram klinisk vi fick halveringstiddata för den här substansen, och det var då positiv. Så vår nästa målsättning är ju då att initiera nästa kliniska studie för NeuroRestore ACD 856 som vi ska göra i slutet av året. Sedan vår fjärde målsättning, det är att vi ska få fram kliniska prekliniska data för vårt smärtprojekt Trakanam, som vi är exalterade över, som har ett stort kliniskt behov. Och sedan så har vi också studien att initiera ett B-studien för vårt VR1 antagonistprojekt ACD 440 mot neuropatisk smärta. Och sedan vill vi också prata om varför är Alsocure Pharma ett intressant bolag att investera i. Då skulle vi vilja säga att det beror på att vi fokuserar på områden med ett väldigt stort unmet medical need. Och detta gör vi med ett team som är väldigt starkt och erfarent, som har en positiv, bra track record. Och detta gör vi med plattformar som jag har presenterat för er, som har first in class properties och som verkligen kan bli game changers inom sina områden. Och sedan så gör vi också, som ni har sett, vi har ju parallella investeringar. Vi har ju flera olika molekyler och projekt som vi satsar på, där vi bygger upp potenta, intressanta uppföljningsprogram. Och dessa programmen är ju då för marknader som har väldigt stor marknadspotential med miljardmarknader. Så detta var ju då en översikt av Alsocure, och nu är det då dags att lära sig mer om historiken om Alsocure och hur vi har tagit fram NeuroRestore-plattformen, som vi är väldigt stolta över.
Och det ska Pontus Forsell göra, som är vår head of discovery and research, som är en av grundarna av Alsecure. Så med det skulle jag vilja hälsa Pontus välkommen. Tack Martin. Tack. Hej, jag heter Pontus Forsell. Ska berätta lite om bakgrunden till New Restore och hur vi har tagit fram ACD 856. Så läkemedelsutveckling kan beskrivas som en process med flera olika faser. Här är en ganska vanlig bild att visa. Dels finns det en tidig forskningsfas. Det finns en preklinisk utvecklingsfas och en klinisk utvecklingsfas. Den här tidiga forskningsfasen kan man dela upp i flera olika faser. Och jag skulle kunna berätta om hur vi har tagit våra molekyler genom de här olika faserna fram till där vi är idag. Men jag tänkte istället göra det lite annorlunda och berätta om hur vi skapade teamet, hur vi fick idéerna till det här, hur vi har förvaltat våra tillgångar och hur vi faktiskt har gått tillväga. Så det började redan februari 2012 när Astra meddelade att de skulle lägga ner sin forskning genom CNS och smärta i Södertälje. Bengt var då väldigt snabb på att starta ett initiativ tillsammans med Alzheimerfonden, där han ville behålla en del av den tidiga läkemedelsutvecklingen i Sverige, framförallt inom Alzheimers sjukdom. Bengt kontaktade då en av våra medgrundare, Johan Lundqvist, för att sätta ihop ett litet flexibelt team som skulle kunna fortsätta att jobba med läkemedelsutveckling fast i en mycket mindre skala. Bengt är som ni hört en väldigt framstående forskare. Han är även en stor entreprenör och ett stort idrottsintresse, även om det inte är ditt favoritlag där uppe. Så med tanke på det så var det inte så förvånande att när Bengt kontaktade Johan då, så var inte frågan om att sätta ihop ett litet korplag, utan istället att ta fram ett mycket framstående team som faktiskt skulle kunna utveckla läkemedel. Så utifrån de 1100 forskare som fanns i Södertälje så valde vi 5 stycken forskare, framstående forskare, specialister inom olika områden, och tillsammans bildade vi då stiftelsen Alsecure. Det som är gemensamt för oss alla som jobbar inom Alsecure är att vi har lång erfarenhet inom läkemedelsutveckling. Vi är väldigt hängivna av vår uppgift och passionerade inför läkemedelsutveckling. Under årens lopp så har vi gjort nyckelrekryteringar i de fall där vi har sett att vi har saknat kompetenser. Och en av de senaste rekryteringarna är ju då Martin. Och vi är väldigt glada att ha fått in Martin som vår vd och hoppas kunna jobba med dig i många år framöver. Så hur kom då idén till bakom New Restore? Vi har alltid jobbat med patientens medicinska behov i fokus. Vi valde tidigt att jobba med små molekyler, inte stora molekyler eller biologics, antikroppar. Dels att vi har vår erfarenhet inom utveckling av små molekyler. Det är ett kostnadseffektivt sätt att ta fram nya läkemedel. Och det är mycket enklare för patienten, speciellt om patienter med demenssjukdomar, att kunna ta en tablett i hemmet istället för att åka in till en vårdmottagning och få en intravenös injektion med antikroppar. Så även det valet var baserat med patienten i fokus. Vi bestämde oss att vi skulle jobba med välvaliderade biologiska mekanismer. Det skulle gå att utveckla läkemedel mot de här mekanismerna. Det skulle vara en hög grad av innovation. Och vi kom fram till ett antal projekt då 2012, varav New Restore var ett av projekten. Så New Restore strävar efter att öka signaleringen av neurotrofiner, som är viktiga hormoner för nervceller och för synapsernas funktion, som Bengt berättade om. Johan kommer berätta ytterligare lite om de här biologiska mekanismerna. Under de här åren, från 2012 då det var en idé, så har vi idag lyckats etablera en plattform med flera väldigt spännande molekyler. Det som också inträffade under de här åren, närmare bestämt 2015, var att vi identifierade en kemisk serie som faktiskt selektivt kunde inhibera, alltså hämma effekterna av ett av de här tillväxtfaktorerna som kallades för NGF. Och NGF spelar en väldigt viktig roll för smärtsignalering i det perifera nervsystemet. Och utifrån det så skapade vi då ett nytt projekt som vi kallar för TrkA-NAM inom vår smärtportfölj Painless. Så hur har vi då förvaltat våra tillgångar? Vi började i väldigt liten skala. Vi fick låna ett kontor av Bengt och hyra 2 labbänkar i hans akademiska grupp. Vi har hela tiden jobbat med en väldigt liten budget, gjort väldigt ekonomiska val.
och kaffebryggan här uppe. Det är en autentisk bild av vårt första instrument som vi köpte, och den påminner mig lite grann om de val som vi har gjort ut med den här resan. Vi har hållit vår investeringsbudget väldigt låg, och vi fortsätter att hålla den väldigt låg även idag. Det här är en bild för några veckor sedan där Johan Sandin står på en lastbil som praktiskt taget är fulllastad med instrument och material från ett bolag i Stockholmsområdet som inte kommer att jobba vidare med preklinisk utveckling. Jag minns även det här instrumentet som är ett väldigt avancerat automatiserat mikroskop. Det köpte jag på auktion. Det var på västkusten i USA, så det var sent på kvällen. Jag satt hemma i soffan. Det var en ganska intensiv budgivning på det här instrumentet. Mina barn var lite mindre då, så de satt i soffan bredvid mig och ropade: heja pappa, köp, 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 mer pengar. Och jag klickade på som en galning där. Och vi fick instrumentet. Det kostade 125 000 kronor, vilket för oss då var en ganska stor summa. Men om man beaktar att anskaffningsvärdet för ett sådant här instrument är ungefär 3,5-4 miljoner kronor, så var det en väldigt bra investering. Det är ett instrument som vi använder fortfarande idag. Vi mäter nervcellernas nervtrådar, förgreningar och sånt. Inget av det här hade såklart varit möjligt utan våra sponsorer, bland annat Alzheimerfonden. Men även våra befintliga aktieägare idag. Så hur gick det tillväga med projektet? För mig så handlar läkemedelsutveckling inte om tur. Det handlar om hårt arbete, commitment, passion och hängivenhet. Vi startade som sagt från en idé. Här är Gunnar vid sitt skrivbord. Gunnar är vår läkemedelskemist, och han har under de här åren varit väldigt viktig i utvecklandet av idén till faktiskt molekyler som vi testar i kliniken. Som många läkemedelsprojekt så startade vi någonting som kallas för en screen. Det är när man testar ett stort antal små substanser, små molekyler, för att hitta aktiva molekyler. Och jag har jämfört vår screen, som man kan se här på överdelen av bilden till höger, med en screen som jag personligen var med och göra på AstraZeneca, bara för att få en liten jämförelse mellan input och output. AlzeCure hade 30 000 substanser som vi kunde testa. På AstraZeneca så testade jag 700 000 substanser. AlzeCure, vi hittade 300 aktiva molekyler. AstraZeneca hittade 6500 aktiva molekyler. Genom att förbättra och optimera de här molekylerna så har vi AlzeCure lyckats utveckla flera kliniska kandidater, medan AstraZeneca i just det här projektet inte lyckades utveckla några kliniska kandidater. Så nu ska jag visa ett par bilder där vi visar på de minnesförbättrande förmågorna hos ACD856. Så det här är en studie i djur där vi har tittat på tre olika minnesprocesser. Nummer ett är en inlärningsprocess av minnet. Nummer två är en inlagring av minnet. Och nummer tre är en återhämtning av minnet. Staplarna till höger, de svarta staplarna, visar obehandlade djur. Och ju högre stapeln är, desto bättre minns djuren. Vi har sedan en grupp där vi har inducerat en minnesförlust, vilket är de mörkgrå staplarna i mitten. Och ni kan se att djuren får försämrat minne i alla tre minnesprocesserna. Om vi däremot ger ACD856 till djuren innan vi försämrar minnet, vilket är staplarna till höger, de ljusgrå, så kan vi se att vi får en signifikant förbättring av minnet. Det är ganska ovanligt att man ser en effekt på alla tre processerna här, och vi är väldigt glada över det och att kunna visa de här resultaten för er idag. Nästa studie är en väldigt spännande studie där vi har tittat på minnesfunktionen hos gamla djur. De har en ålder som motsvarar ungefär 75 människor. Och så har vi jämfört minnet hos djur som är yngre, ungefär 25-åringar. Och studien gick till så här, att vi gav djuren antingen placebo eller ACD856. De fick sig en uppgift att lära sig, och vi testade minnet efter 24 timmar. I grafen här i mitten så kan vi se att de unga djuren mindes uppgiften ganska väl, medan de gamla djuren i mitten här hade en försämrat minne. Här kan man dock se att ACD856 förbättrade minnet hos de gamla djuren. Väldigt fina resultat, men vi var inte riktigt nöjda. Så vi lät djuren gå tillbaka till sina hemburar och testade minnet 10 dagar senare. Och då kan man se att de unga djuren mindes uppgiften väl. De gamla djuren mindes uppgiften ännu sämre.
Men gamla djur som hade fått ACD-856 mindes uppgiften minst lika bra som unga djur. 75-åringar mindes lika bra som 25-åringar i just den här modellen. Så avslutningsvis så har vi tagit vårt projekt Neurorestore genom de faserna i läkemedelsutveckling som man vanligtvis kallar för Valley of Death. Det är där många projekt fallerar. Vi tror att ACD-856 har en potential att fungera som minnesförbättrare i andra kognitiva sjukdomar förutom Alzheimers sjukdom. Och avslutningsvis så vill jag bara säga att vi är väldigt stolta över vårt företag, den kultur och den framåtblickande anda som finns där. Och med det skulle jag vilja lämna över till Johan. Tack Pontus. Så, jag heter som sagt Johan Sandin och jag tänkte prata lite om de fortsatta utvecklingsplanerna vi har för ACD-856. Om vi börjar med att titta på den här pipeline-bilden som Martin visade tidigare så kan ni se våra tre läkemedelskandidater i Neurostore-plattformen högst upp i bild med ACD-856 som den längst gångna läkemedelskandidaten som för närvarande är i klinisk fas. Vi kan också se att det finns flera möjliga indikationer som är listade för ACD-856. Och hur kommer då detta sig? Jo, det beror på den verkningsmekanism som vi faktiskt påverkar med den här plattformen. Om vi tar och tittar vad som händer in i hjärnan så består hjärnan av mängder av nervceller som är tätt ihopkopplade i enorma nätverk av nervceller. Och de här signalerar viktig information till varandra via elektriska impulser. Själva överföringen av informationen sker via kontaktytor, så kallade synapser. Och i sjukdomar såsom Alzheimers sjukdom så blir nervcellerna dysfunktionella och den här kommunikationen fungerar inte som det ska, som vi hörde Bengt prata om tidigare. Vad Neurostore gör är att den stärker överföringen av information mellan nervceller och på så sätt också förbättrar den kognitiva funktionen. Så om man tittar lite mer i detalj på hur går då detta till rent biologiskt? Ja, som vi hörde tidigare så påverkar ACD-856 och våra Neurostore-substanser ett biologiskt system som kallas för neurotrofiner. De mest kända är NGF och BDNF, Nerve Growth Factor och Brain Derived Neurotrophic Factor. Och de här proteinerna de binder till receptorer på cellytan och medierar viktiga effekter. Bland annat så är de viktiga för neuronal funktion, för nervcellernas kommunikation och för deras överlevnad. Men också på funktionell nivå, att stärka och möjliggöra vår kognitiva förmåga, vår möjlighet att lära oss och minnas. De här systemen är störda i sjukdomar som Alzheimers sjukdom och vad ACD-856 gör är att den förstärker signaleringen i det här systemet. Den förstärker kommunikationen mellan nerveceller, vilket vi kunde visa i prekliniska experiment, men framförallt så också förstärker den kognitiva funktionen, vilket vi kunde visa i ett flertal olika modeller och som Pontus visade tidigare. Det finns en stark vetenskaplig support för det här systemet och dess roll i kognitiv funktion. Också vad gäller genetisk koppling till sjukdomar där, där finns kognitiva störningar. Inte bara inom Alzheimers sjukdom, men också vad gäller traumatisk hjärnskada, vad gäller Parkinsons sjukdom, sömnsjukdomar som sömnapné, men även andra indikationer där den kognitiva funktionen är störd. Det här ser vi förstås som något väldigt spännande för bolaget och för projektet och öppnar upp för intressanta möjligheter för den vidare kliniska utvecklingen. Om vi går tillbaks till den här läkemedelsutvecklingsbilden som Pontus visade tidigare och fokuserar nu på den kliniska utvecklingsdelen så kan man rent grovt sett dela in den i tre stycken faser. Vi har dels den fas 1-studier där syftet är att titta på säkerhet och tolerabilitet hos läkemedelskandidaten. Vanligtvis är friska frivilliga. Och den här fasen delas oftast in i två delar.
dels en så kallad single ascending dose, en single administrering av läkemedelskandidaten och en upprepad dosering, så kallad multiple ascending dose, eller MAD-del. Därefter följer en så kallad fas 2-studie där syftet är att titta på effekt men också säkerhet och tolerabilitet i patienter. Medan fas 3 är större studier där man tittar på effekt i stora patientpopulationer med den tilltänkta indikationen. Var ligger då ACD-856? Jo, här kan ni se de kommande kliniska studierna i fas 1 som vi planerar. Det vill säga den här single ascending dose-studien och multiple ascending dose-studien som är klassiskt ingår i fas 1. Men ni kan också se att vi har en första klinisk studie vilken faktiskt initierades enligt plan i december 2019 och där vi fick data tidigt i juni 2020. Det här var också någonting som vi pressmeddelade om och syftet med studien här var att titta på hur substansen bröts ner i människa. Och vi tittade också på säkerhet och tolerabilitet vid den givna dosen. Som titeln anger så fick vi positiva resultat från den här studien. Det vill säga att ACD-856 tolererades väl vid den givna dosen. Och vi fick en profil som lämpades för vidare klinisk utveckling. Härnäst så kommer nu den här SAD-studien som jag nämnde. Där det primära syftet tittar på säkerhet och tolerabilitet men också på hur substansen tas upp och elimineras i människan. Och här har vi enligt plan att starta den här studien i Q4 2020. Och vi håller för närvarande på att färdigställa den dokumentation som ska in till regulatoriska myndigheter som Läkemedelsverket. Och vi är för närvarande i plan eller på plan där. Därefter kommer vi att genomföra den här MAD-studien där vi förutom säkerhet och tolerabilitet också kommer att titta på tidiga signaler för att indikera som visar på att vi faktiskt når det målorgan som är tilltänkt, nämligen hjärnan. Vad vi har gjort utöver detta det är att vi har, kommer också genomföra tidiga effektstudier. Det här är någonting som vi tycker det är otroligt spännande och som möjliggör att på tidigt stadium kunna läsa ut effekt på kognitiv funktion. Vi gör det här för att vi vet att det här kan addera värdet i projektet och det kan också fungera som en tidig trigger för större investerare och pharma partners att komma med i projektet. Studien som sådan har designats tillsammans med ledande forskare i fältet och vi har valt modeller som är lämpliga för den indikation som vi räknar med att gå in med 856. Så vi kommer att titta på två olika modeller för kognitiva störningar. Dels sömndeprivering eller sömnbrist där individerna inte får sova under ett visst antal timmar vilket ger en kognitiv störning och som vi ämnar då reversera med vår substans. Vi kommer också titta i modeller som kallas för skopolamin. Det är en substans som ger en kortvarig minnesförlust eller amnesi och vars biologiska mekanism påminner om de störningar man ser i Alzheimers sjukdom. Så återigen relevanta modeller och något som vi ser kan vara värdehöjande för projektet. Ser vi mer på den långsiktiga kliniska utvecklingsplanen för ACD-856 så ser vi, precis som jag var inne på tidigare, spännande möjligheter för projektet givet att det är flera indikationer med kognitiva störningar som kan vara möjliga. Där vi som ett litet bolag faktiskt kan gå in i indikationer som kognitiva störningar relaterade till traumatisk hjärnskada eller sömnsjukdomar som en första indikation, som en kostnadseffektiv första indikation för ett litet bolag. Ja, det finns förstås med i den kliniska utvecklingsplanen fortfarande. Så för att summera det hela så förstärker ACD-856 neurotrof signalering som är ett biologiskt system som är involverat i kognitiv funktion. Det finns flera möjliga indikationer för ACD-856.
som supporteras av den verkningsmekanism som vi faktiskt påverkar. Det finns ett starkt prekliniskt farmakologipaket som också Pontus var inne på och visade, som visar på att vi har bra effekt på kognitiv funktion. Vi har genomfört den första kliniska studien som visar på att vi har en lämplig profil för vidare klinisk utveckling. Vi planerar att starta nästa kliniska studie här under senhösten, precis enligt plan. Och vi har en klinisk utvecklingsplan med potential för att titta på tidiga effektstudier, vilket kan möjliggöra en kraftigt ökat värde hos projektet. Så med det orden så tackar jag för mig. Jag tror att det är dags för en Q&A tillsammans med Anders. Gå upp till Martin. Som sagt var, då är det dags för en Q&A och vi har äran att ha Anders Hedlund här som är analytiker på Redeye för CSM. Så Anders, varsågod. Okej, tack så mycket. Bra. Så, flera datorer. Lite coronaavstånd. Det är som en familj så det är okej. Jag tänkte börja med att snappa upp någonting som du sa, Bengt, från din presentation. Du nämnde att under de senaste 20 åren så har ni lärt er väldigt mycket utifrån ett forskningsperspektiv om den här sjukdomen. Samtidigt så går det inte att säga annat att för patienterna har under de här 20 åren varit något av en besvikelse. Det har varit väldigt höga förväntningar. När vi nu är inne i det tredje decenniet här på 2000-talet tänkte jag köra varvet runt här. Står vi inför ett genombrott inom området Alzheimer? Ja eller nej? Ja. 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 Okej. Okay. Fyra stycken rungande ja. Men då går jag nog på dig, Bengt, direkt. Du sa ja. Varför det? Ja, jag tror att vi har... Det är framförallt kunskapen från den basala forskningen som börjar komma fram. Kliniskt har vi jobbat väldigt hårt och länge med att karaktärisera patienterna. Nu är det egentligen den grundläggande forskningen som kommer fram med nya idéer och tankar på målorgan för behandlingen. Och jag tror där det är den kritiska punkten helt enkelt. Sen återstår svårigheter att se till att saker kommer in i hjärnan. Och där gör det tricket, så att säga. Mm. Men här är också en fin utveckling som jag har hört idag på gång. Så att jag tycker det ser lovande ut. Ja. Vad säger grundarna? Ni sa jag båda två. Ja, nej, men alltså, jag tycker en väldigt lovande del som också Bengt var inne på, det är ju faktiskt utveckling inom biomarkörer. Mm. Det här med tidig diagnos är någonting som blir viktigare och viktigare, framförallt om vi tittar på sjukdomsmodifierande behandling idag. Så handlar det mycket om tidig diagnos. Och här har vi sett ett stora framsteg som görs inom bättre diagnostiska och prognostiska biomarkörer. Både inom imagingsdelen men också inom blodbaserade biomarkörer till exempel, som har varit väldigt mycket på tapeten de senaste 2 åren. Mm. Så att, jag tycker det är väldigt lovande. Pontus, vill du fylla i någonting? Jag tror mycket på antikropparna som kommer komma. Jag tror inte att de ensamt kommer lösa problemet för patienterna, utan jag tror mycket på en kombinationsbehandling där till exempel ACD-856 kan spela en väldigt viktig roll som komplement till antikropparna. Mm. Och jag ser fram emot BAN2401 och dess resultat när de läser ut. Ja. Och Martin, du kom in i det här området och i Alzheimer för ungefär ett halvår sedan. Vad säger du om fältet som i stort? Är det ett genombrottsdecennium vi har framför oss? Det tror jag. Jag menar... experterna har ju talat här, men jag menar just att vi kan bli, dels har vi lärt oss så mycket under de senaste åren och sedan blev vi också bättre på att karaktärisera patienterna och kan välja ut rätt patientpopulation, så det kommer att hända något väldigt positivt. Ja.
Och ni svarade bra svar, för det, jag tänkte knyta an även till de svaren. Diagnostikområdet är ju, det är väldigt intimt förknippat. Bengt, du pratade också om vårdapparaten, att de här tre delarna måste ju på något sätt vara i symbios med att ta fram effektiva läkemedel. Skulle du säga att det är så idag, eller är det något som ligger före eller släpar efter? Ja, alltså, man kan säga att hela området är ju ganska i sin linda. Alltså inom läkarkåren har vi inte haft något läkemedel att tillgå egentligen. Mm. Det har gjort att inställning till en dement patient har ju förändrats först de sista 20-30 åren. Och det är en ganska kort tid i historien som jag ser det. Men nu andas det optimism, och jag ser ju att de här nyutvecklingarna av tankar och preparat och forskning, fokusering på området hjälper mycket. Och det är där jag tycker att förändra den attityden, det är ju där forskningen kommer in. Jag tror att sprida forskningsresultat, att förstå mekanismer är en väldigt viktig del för oss inom kliniken också. Alltså det, man kan säga att vårdapparaten är, vi har ju hört under covid-tiden i perioden, att det är naturligtvis mycket behov av både ökat medicinskt kunnande inom vården, att öka kompetensen, att se patientens symptom, att förstå dem. Vi måste naturligtvis ha en personalgrupp som aktivt förstår symptomen och sen kan också rapportera eventuella biverkningar av de här medicinerna. Ingen av de här medicinerna är utan biverkningar. Mm. Så att hög kompetens, det här ska vara ett statusjobb. Att jobba inom äldrevården, det är min syn på det här. Och då ska det till forskning. Ja. En grej som man kan säga som är väldigt viktig för framstegen, det är ju det att, och behovet av mer framsteg, det är att tittar vi inom Alzheimersområdet så är det ju egentligen väldigt lite pengar som satsas på forskning. Jag menar, tittar vi på onkologi till exempel, så är det ju en 20 gånger större satsningar inom det området. Så det är ju väldigt viktigt för samhället att se till att resurserna kommer dit och att även kommersiella företag satsar på det. Därför det är ju så viktigt för samhället. Och precis som Bengt sa, jag menar, det vi står inför med de stora patientpopulationerna och det press på samhället, så måste vi hitta lösningar. Så det är extremt viktigt. Mm. Och det är precis som du sa, alltså Bengt, du pratar rätt öppet om att det här är en tickande kostnadsbomb. Absolut. Vården kommer kollapsa. Man blir ju lite orolig i själen när man hör det. Du får gärna lugna ner oss med någon svar där. Jag tror att vad vi har hört idag, alla dragningar, det visar ju att det finns naturligtvis, att optimera vården är en sak och en viktig sak, och kunskapen. Men den andra viktiga är ju att hitta ett nytt läkemedel. Och jag tycker det är bra med den här approachen, det är att det är en liten molekyl. Det är en molekyl som kan tas via munnen, peros som vi säger. Det är en molekyl som, i och med att den är liten, också passerar in i hjärnan och kan göra tricket där. Det är viktiga steg, och det är enorm lång utveckling för det här. Här får vi ju vara tacksamma för ett grundjobb som låg bakom det här med AstraZeneca i bakgrunden, och att vi har tagit tillvara på den biten med de bästa forskarna. Så att vi kommer tillbaka lite till det. Ni ska få dra lite forskningshistorien också kring NeuroRestore. Men jag tänkte också att ni skulle få svara på just det här. Pontus, du nämnde kombinationsbehandling. Det har varit lite av ett tema genom era presentationer här. Är det någonting som ni, för att knyta an då till NeuroRestore framåt, hur ser ni att den kan spela en roll, och vilket behov kan den fylla i ett framtida behandlingsparadigm? Kan ni vidareutveckla lite det? Ja, jag tror att antikropparna spelar ju en viktig roll för att ta bort de amyloida placken, patologin. Men sen så kanske det krävs någonting mer för att förbättra nervcellernas funktion, de nervceller som faktiskt är kvar. Där kan jag tänka mig att livsstilsförändringar kan spela en viktig roll. Men även då läkemedel som ACD-856 som fungerar som en minnesförbättrande läkemedel. Så jag tror kombinationer, livsstilsförändringar och behandla själva sjukdomen och symptomatiska behandlingar tror jag är en nyckelfaktor. Tillsammans såklart med vård. Och där tror jag håller med Pontus. Jag tror att det är väldigt viktigt att se. Vi har försökt
på ett tidigt stadium se också hur våra substanser kan kombineras med befintliga preparat som finns på marknaden. Och där har vi också kunnat se att 856, om man ger det i kombination med preparat som finns på marknaden, så ser man faktiskt additiva effekter. Så det är också en viktig del i det här. Man får se vad som de facto finns på marknaden idag och se vad våra substanser kan interagera med. För jag tror också att vi kommer att se mer och mer kombinationsbehandling. Det här är ju ett väldigt långt sjukdomsförlopp. Vi pratar om många tiotals år här. Så att vi kommer säkert se olika preparat som är mer effektiva under olika delar av sjukdomen. Ja. Och då också att finna administrationsformer som är enkla för samhället. Vi satsar ju på små molekyler så att man ska kunna ta det i tablettform. Man kan ta det hemma. Man behöver inte åka in till sjukhuset ofta och genomgå behandlingar. Så det är ju också en viktig... Har det varit ett medvetet val ända från början i forskningen? Små molekylära tabletter? Precis som Pontus var inne på så hade vi den strategin redan från början. Det kände vi var den bästa lösningen för den här stora patientpopulationen. Och om man tittar på målorganet som sagt så är det ju trots allt en barriär vi ska över, blod-hjärnbarriären. Och då har små molekyler en fördel. Jag kan säga att våra patienter, alltså det är en oerhört fördel om man kan ta medicinen hemma. Mm. Och man kan, om den har en halveringstid så att den bara behöver tas en gång per dag, så stärker det uthålligheten och man följer ordinationen mycket bättre. Jag som kliniker är man ändå rätt mycket inkopplad på kostnadseffektivitet. Alltså allting värderas ju i kronor idag i våra kliniker och man ska spara pengar. Och jag tror att det här är ett preparat, alltså en målsättning är ju ändå att få ett preparat som också är ganska billigt. Då tror jag att vi kan få en kostnadsersättning på ett preparat. Jag är inte säker på att man kan lansera ett preparat som kostar 500 000 kronor per år för en Alzheimer-population. Utan det här är en medveten satsning att hitta något som man kan ta varje dag, helst en gång om dagen och till en rimlig kostnad för samhället. Ja. Och från patienten där, alltså det som man kallar compliance rate, att patienten verkligen tar och fullföljer sin medicinering, det är det du trycker på här, att den kan höjas helt enkelt än att åka in mot sjukhus. Ja. Jag tror att compliance är viktig och att vi har ju sett det till exempel de här nu etablerade läkemedel som vi har kört länge på kliniken, då jag har själv varit med och tagit fram några av dem, så har det varit en hjälp när vi kunde ge plåster så att en anhörig kunde känna igen att individen hade fått sin dagliga dos eller sin veckodos. Ja. Och att här hitta något som man tar med övriga mediciner en gång om dagen, det skulle vara fantastiskt. Ja. Jag tänkte fråga lite också tillbaka till NeuroRestore. Ni pratar om att den kan stärka cellöverlevnad. Det är potentiellt nervskyddande. Ni nämnde ordet neuroprotection. Skulle ni kunna gå ett steg längre och säga att de är mer än bara symptomlindring? Eller är det där ni stannar just nu med era substanser? I dagsläget så är det vi lanserar som symptomlindrande behandling. Om tittar man på de biologiska system som är involverade så är de också involverade i neuroproduktion. Men det är ingenting som vi har som vad ska man säga, primär indikation. Däremot är det någonting man kan utvärdera i en fas 4-studie till exempel och titta långtidseffekter med substansen. I sådana fall komma med ett sådant claim senare. Ja. Om vi går lite till, håller kvar vid NeuroRestore och lite historiebakgrunden där. För den forskningen som ni har bedrivit har ni bedrivit under lite olika skepnader. Ni har varit i Big Pharma-miljö, i stiftelsemiljö och nu är ni i en börsnoterat biotechbolag. Kan ni berätta lite hur har den resan varit och har forskningen hittat hem nu i den miljön den befinner sig idag skulle ni säga? Jag skulle säga att vi jobbar alla inom stora bolag, inte bara AstraZeneca utan även andra globalt stora läkemedelsbolag. Och det är en enorm kunskap och man lär sig väldigt mycket
genom de här bolagen. Sen kanske inte det är det bästa sättet alltid att bedriva läkemedelsutveckling, utan man kan ibland behöva små enheter som är mer flexibla. Och att starta upp i en stiftelseform var för oss någonting som var väldigt bra. Vi hade friheten att kunna jobba med läkemedelsutveckling under flera år för att sen kommersialisera det i Alcicur Pharma. Jag kan se också som representerar akademin och sjukhuset i den här frågan att det har, för mig är det enormt unikt med Alcicur. Att det också är samlokaliserat inom fyra väggar med ett sjukhus, med de kliniska prövningsenheter med patienterna. Alltså den här närheten betyder väldigt mycket. Det är inte så att man umgås varje dag, men bara att ibland fika ihop och prata ihop sig kring mekanismer och annat är viktiga. Och så att ha det här enorma grundkunnandet från Drug Discovery. Så alltså den här första, du skrev Death Valley eller vad var det? alltså, att hoppa över den graven, det är inte många som lyckas med det. Många fallerar på det tidiga stadiet. Och jag är kvar inne när det står ACD-856, det är längst gångna läkemedelskandidat inom NeuroRestore, och där hade du en dragning, Johan. Kan du berätta lite, och ni säger samtidigt att NeuroRestore har potential, det är inte bara Alzheimer, utan det finns potentiellt andra relevanta indikationer där man ser kognitionsnedsättning. Vad gör ni idag i utvecklingsplanen för att hålla alla vägar så pass öppna som möjligt? Ja, som det nu är så har vi ju valt, som jag visade i fas 1-studierna först som vi genomför. Vi kommer också genomföra de här signaldetektionsstudierna. Och där har vi ju valt egentligen dels två olika modeller. Dels sömndeprivering eller sömnbrist. Det är en möjlig ingång på sömnsjukdomar. Men vi har också skopolaminmodellen som kan vara en ingång till AD eller för den delen också traumatisk hjärnskada. Mm. Så att vi har försökt hålla båda de vägarna öppna eller till flera möjliga indikationer egentligen. Okay. Vi jobbar även prekliniskt med att försöka validera nya sjukdomar tillsammans med samarbetspartners. För mig är även sömnapné och framförallt så här lite överviktiga män som snarkar dessutom. Det är också en väg in i Alzheimer. Alltså, absolut. Man ökar amyloidinlagringen definitivt hos den gruppen. Så jag tror att det påverkar kognitionen att ha en god nattsömn utan avbrott, apnéperioder och utan snarkning. Absolut. Absolut. Syrsättning av hjärnan. Enkelt sagt. Temat är liksom kognitionsnedsättning för NeuroRestore. Det är det man ska ha som grundtanken. Ja, korrekt. Kan du säga någonting mer idag kring tidplanerna när det gäller just 856? Jag snappar inte riktigt upp det. När kan ni få läsa ut första datan? Så om vi tittar på den första SAD-studien så planerar vi att initiera den enligt plan i slutet av detta år. Och vi kommer att läsa ut den studien under nästa år. Och sen därefter kommer vi att påbörja MAD-studien då. Som en efterföljande del. Vilket vi planerar också att genomföra inom nästa år om möjligt. Ska vi se, jag försöker titta på två datorer samtidigt. Se om det kommer in någonting från chatten. Det är lite frågor kring kapitalbehovet och vad som finns i kassan. Vad har ni kommunicerat där till investerarna? Kan ni upprepa det? Ja, som jag nämnde tidigare, vår kassa ligger på 153 miljoner som vi redovisar nu här efter Q2. Så vi är ju välfinansierade och studierna som vi nu ska sätta igång är ju finansierade. Så vi känner oss väldigt komfortabla med det. Ja. Det är den kommunikationen ni har lämnat. Det är den kommunikationen. Vi gör inga långsiktiga prognoser. Men vi är välfinansierade, vi är i en bra trygg miljö så att vi kan driva det på ett bra sätt framåt. Ja. Vänder mig lite till dig, Martin. Ja. Lite mer på corporate-nivå kring Alcicur. Du kom som sagt in för drygt ett halvår sedan utifrån. Har du... Ser du nu under den tiden har varit här, kan du börja med att berätta vad du har haft fokus på? Vad har varit dina viktigaste uppgifter? Ja,
för initialt verkligen förstå bolaget och väldigt snabbt gå in och titta på vår strategi och titta på vad vi gör och sedan tydliggöra vår strategi, våra olika plattformar och prioritera våra olika projekt. Sedan har det ju också handlat väldigt mycket om att kommunicera till marknaden. När jag började lära mig mer om AdSecure så sa jag wow, varför känner jag inte till mer om bolaget? Så vad vi har lagt mycket fokus på nu här, det är ju att kommunicera med marknaden för att lära ut och kommunicera vad vi jobbar med och potentialen i våra projekt. Ja. Så det har varit mycket fokus på det och bygga varumärket. Och jag ser framför mig, eller vi ser framför oss att AdSecure kommer att vara ett fantastiskt bolag och något som alla kommer önska att de hade investerat tidigt i. Har du en klar idé idag om hur ni ska kapitalisera på bolagets tillgångar? Alltså helt enkelt hur affärsutvecklingen ser ut, hur ni ska tjäna pengar. Ja. Tänk till exempel på Never Restore. Kan du berätta lite mer om det? Absolut. Alltså, först och främst så handlar det ju om att ta tillvara på det som vi har kommunicerat ut i marknaden kring det här med kognitionsförbättring. Och där jobbar vi ju aktivt med att bygga upp ett intresse från andra läkemedelsföretag och att finna rätt partner med hänsyn till utlicensiering och partnerskap. Och utifrån det få in kapital så att vi kan ta tillvara på de andra idéerna vi har inom bolaget och bygga värdet för våra aktieägare. Och se till att Pontus och Johan och teamet får resurser för att förverkliga sina idéer. Så det ser ju jättespännande ut och jag menar vi kommunicerar ju en del, men det är mycket annat vi gör hemma på kammaren. Och i takt med att vi kan få in mer pengar så kan vi speeda upp våra projekt, men vi kan också göra andra spännande saker. Hur har naturligtvis måste vi prata lite covid-19 här också. Ja. Hur har liksom affärsmöjligheterna och dialogen påverkats av det vi har haft med den pågående pandemin? Visst har det påverkat bolaget med hänsyn till hur vi jobbar, men det har inte påverkat våra planer. En av de första grejerna som jag gjorde när jag kom in var ju att titta på vad vi fokuserar på och hur mitigation plans och så. Så innan covid-krisen verkligen bröt ut så hade vi ju faktiskt gått igenom alla kostnader och prioriteringar och så och mitigation plans med scenario planning. Så vi var ju väldigt väl förberedda och inga planer hos oss har ju blivit försenade. Så det har ju fungerat bra. Och det är ju tack vare att vi har en fantastisk organisation med bra samarbete och allt. Ja. Bengt, jag måste fråga dig också. Jag lyssnar på Henrik Frenkels podcast. Jättebra med verkligen patientperspektivet i fokus. Och du var med där i ett avsnitt nyligen. Pratade just om kopplingen mellan covid-19 och försämrad kognition. Har man sett någonting mer där? För det pratar man med vänner och bekanta som har haft det här så har de ju många sagt att jag har förlorat lukt- och smaksinnet, vilket tyder på att den här sjukdomen har en CNS-påverkan. Vad skulle du säga, har vi lärt oss något mer kring den? Egentligen behöver man ju en långtidsuppföljning av de här individerna, men jag kan säga när de kommer in till oss på mottagningen på geriatriken så är vi ser ofta de äldre, de är faktiskt ganska gravt påverkade cerebralt, alltså hjärnpåverkade, förvirrade, har ändrat beteendet hemma, blivit en annan person. Andningen, också tecken, jag ser det inte bara som en lungpåverkan, utan jag ser på en påverkan på hjärnstammen där vi har centra för andning, blodtryck. Och jag tror att varje cell i kroppen kan vara påverkad. Och hjärnan kommer inte undan här. Och vi har ju också lång tid efter behov av en lång rehabilitering. Tröttheten är stor bland de äldre efter de har kommit ut. Och de flesta klarar sig ganska bra. Ja. Och här gäller det att förse hjärnan med syrgas. Alltså syrgas är en väldigt viktig bit. Och vätska. Och kanske att hindra infektioner. Hindra immunsystemets påslag. Så att behandlingen har klarnat. Geriatriken har gjort en jätteinsats här i Stockholm och tagit de flesta äldre covid-sjuka. Och sen har ju några har kommit vidare då till intensivvården. Så vi ser idag goda behandlingsprinciper och det är framförallt andningen och syrgasen och vätskan som är viktig. Ja.
Tillbaka till de här signalvägarna inom NeuroRestore, NGF, BDNF. Hur ser konkurrenslandskapet ut? Hur många andra aktörer är inom det här fältet och vart står ni er i det landskapet, skulle ni säga? Ja, börja du. Jag skulle säga att konkurrenssituationen ser väldigt lovande ut. Det är många som har försökt utveckla små molekyler mot de här proteinerna eller dess receptorer, men det är väldigt få som har lyckats och ingen som har tagit sig in i kliniska studier än så länge. Och vi följer såklart konkurrenssituationen. Vi har bra patentskydd på våra molekyler, så det ser mycket lovande ut också. Och även här har du ju försökt med lite olika typ läkemedelsklasser inom de här fälten, bland annat med rekombinanta versioner utav just de här ämnena. Men det är även här är det små molekyler som gäller för er. Ja, och det ska man väl säga att det finns ju, det är ju precis som du säger, det är en del kring genterapi och sånt som finns ute, vilket förstås är spännande, men har också sina potentiella drawbacks med att initiera behandlingen. Ja, då står det med den behandling för resten av livet. Får du sidoeffekter, då måste du behandla för dem för resten av livet. Det går inte att stoppa. Nej. Så det finns ju stora utmaningar om den fälten. Och där ser vi att små molekyler förstås är ett mer attraktivt sätt att slå på den här signalmekanismen. Ja. Dessutom kan vi också vara mer selektiva om vi vill än vad en genterapi som kanske går på primärt NGF som sådan eller BDNF som sådan. Ja. Fråga till dig Martin från nätet. I vilket skede är ert mål att få en större läkemedelspartner? Vad har ni kommunicerat kring det? Är det tidigt fas 2 eller 3? Frågetecken. Alltså det är inte fas 3 utan det är ju under fas 2 senast om man säger så. Sedan så något projekt kanske vi vill utlicensera tidigt. Och andra projekt vill vi hålla längre, därför det är ju så att ju längre vi kan hålla våra projekt, desto större värde kan vi bygga för våra aktieägare. Finns det några planerade samarbete med AstraZeneca då man använder grundforskningen som gjordes inom Astra från början? Och där finns det ju inte så mycket kvar va, från i Astra längre när det gäller CNS. Nej. Finns det några planerade samarbeten med AstraZeneca? Inga planerade samarbeten, och det kan ju sägas att NeuroRestore faktiskt utvecklades internt. Så det är inget projekt som vi har inlicenserat eller på något sätt tagit från AstraZeneca. Mm. Även om förstås kunnandet och så vidare kring läkemedelsforskning och sådär kommer därifrån. Men vi har ju projekt som är inlicenserade från AstraZeneca, där bland annat Alstatin och ACD440 då ingår. Men där, nej, utan det är helt fristående och vi tittar på olika möjliga partners framöver. Mm. Jag kan säga, jag som observatör från utsidan ändå måste säga att det känns väldigt bra att man kan hålla en utveckling så långt det går under kompetenta människor. Att slukas upp av de här stora jättarna utomlands så tappar man mycket, och det är ju därför jag har tillskapat den här närheten mellan basalforskning, drug discovery och klinik ihop. Och jag tycker det vore synd att släppa det för tidigt. Absolut, det vill vi inte göra. Men naturligtvis, om det är någon som har en kompetens som kan hjälpa oss men inte hjälpa oss, för jag ser ju detta också, men vi har ett fantastiskt system och de ska ha sina resurser så de kan dra forskningen vidare. Det är bäst för projekten. Ja. Som investerare, om man är liksom sugen på att det här är ett bra bolag att få exponering mot stora indikationsområden med stora medicinska behov. Hur ska man tänka som investerare när det ändå är hög risk, tidig fas? Handlar det om att lyfta blicken, eller kan man liksom även se opportunistiska tillfällen på kort sikt? Eller vad skulle din kommunikation till investerare vara? Jag tycker inte man ska vara opportunistisk. Jag tycker man ska vara långsiktig. Vi vet att vi, när det gäller de här biologiska projekten som det är, så är det ju högriskprojekt. Men det gäller ju att välja företag som
ha koll på sin verksamhet och så. Men jag menar, man ska ju ha en välbalanserad portfölj. Så är det ju bara. Ja. Men det är ju där som det är spännande med AltSecure också. Vi har ju en bred pipeline. Så därför är vi ju mer diversifierade än, än flera andra bolag. Det får vi ju säga också. Ja. Det har varit jättetrevligt att ha er här. Mm. Väldigt intressanta presentationer. Vi börjar runda av. Jag började med att ställa frågan vad ni tror om de närmsta 10 åren. Jag ställer samma fråga igen, men ber vara lite mer konkretiserande. Vad har ni för förväntningar utifrån terapi, diagnostik, vård när det gäller det här fältet? Ni får gärna knyta an det till er egen forskning också. Vi börjar från höger den här gången. Ja, men jag har dels stora förhoppningar vad det gäller nya diagnostiska markörer om området, tidigare diagnostik och bättre diagnostik. Vi kommer också, tror jag, se någon terapi kommer på marknaden inom de kommande 10 åren. Det hoppas jag verkligen. Och jag tror att egentligen det sentimentet, kommer det en produkt på marknaden, så kommer det också trigga intresset för hela området. Då visar man att det finns en möjlighet att påverka det här. Vi också vad gäller kunskapen i fältet kommer att fortsätta att öka. Vi har sett den accelerera, precis som Bengt var inne på, de senaste 15 åren. Vi kommer att se den ytterligare accelerera nu de kommande 10 åren. Det är definitivt min förhoppning. Säger du, Pontus? Jag tror fortfarande på mycket på kombinationspreparat. Jag tycker det är roligt att se att Sverige är väldigt ledande i den här utvecklingen. Vi har gruppen i Göteborg som jobbar mycket med biomarkörer, Kai Blenno och Henrik Zetterberg. Vi har väldigt duktiga akademiker här vid Karolinska. Vi har 2 mycket framstående läkemedelsbolag i form av AltSecure Pharma och BioArctic som jobbar med olika spår. Så jag tycker det ser väldigt lovande ut. Mm. Vad säger du, Bengt? Ja, Sverige står i fokus. 10 år så har vi definitivt svar om antikropparna har sin plats. Och jag hoppas verkligen att BAN 2401, alltså BioArctics produkt, går hem. Jag är alltså mer tveksam till att man sättet man har lanserat aducanumab eller försöker lansera. Men det är väl första steget. Och sen tror jag också då på, precis som vid hjärtsvikt eller vid många övriga sjukdomar, att en kombinationsbehandling blir den rätta, och där man kanske måste kombinera en sjukdomsmodifierande som påverkar underliggande patologin så att säga, med symptom. För när man kommer lite mer i avancerade faser, mild, måttligt svår demens, då behöver vi symptomlindrande medicin där också anhöriga och patienten ser annars en effekt. Annars så är det lätt att man slutar behandla. Ja. Och det är många patienter i den sena fasen. Vi i kliniken som ser många patienter, vi ser effekten. Men kanske en distriktsläkare som ser få patienter ser inte, och anhöriga kanske inte heller ser det egentligen på samma sätt som vi. Martin, du får hålla lite på svaret. För jag tänker då att vi andra går ner från scenen. Martin står kvar och du avrundar den här strategidagen. Stort tack, Anders. Tack. Som sagt, vi börjar gå emot vårt slut för denna dagen. Men som sagt, vi på AltSecure, ni kommer höra mycket från oss. Och vi tror ju på vetenskapen. Och med hänsyn till det så planerar vi ju ett nytt symposium med hänsyn till Alzheimer, naturligtvis. Och vi kommer om en månad, den 30 september, ha ännu ett virtuellt symposium där vi kommer ha äran att ha Henrik Zetterberg, som är professor i Göteborg, som är en verklig världsauktoritet med fokus på biomarkörer. Så då kommer vi prata vidare om det här med Alzheimer. Vi kommer prata om biomarkörer som är så centrala för att hitta både patienter, som är så centrala för att hitta rätt patienter. Och sen kommer vi prata om amyloid beta-hypotesen och vad vi kan förvänta oss här i framtiden med eventuella preparat. Så jag ser fram emot att ha ett nytt möte med er, ha er med oss och lyssna på symposiet. Och stort tack för er tid. Hör gärna av oss till oss på AltSecure om ni vill veta mer. Följ oss på webben, LinkedIn, Facebook
och stort tack för er tid. Och stort tack till alla talarna och Anders och Redak. Stort tack. Ha det bra.